Ok, hva skjedde på mulanding kvelden der borte da? Det var vel ikke så mye egentlig. Jeg skulle gå ut og ta en røk, og så fikk jeg en smell bakifrån på høyreskinnen her. Jaha, bakfra altså, ja. Ja, just det, og da dekket jeg medvetsløs. Jeg lå i 5 minutter medvetsløs da. Jaha. Sen så stod det en 40 pers över mig när jag vaknade upp. Så 40 pers över, oj. När jag vaknade upp ja. Så såg jag en massa fönster och funderade på vart jag var. Oj. Och då låg, då sa de till att jag var utanför Milano och sen så kom ambulansen och hämtade mig. Och, ja. Var det 40 vittnen som såg på det här alltså? Ja. Där ska vi öppna den och inte säga vad det här var. Det fanns vittnen till det, för jag ringde till polisen och hörde ifall det fanns vittnen, för de brukar väl alltid ta uppgifter och så. Ja, ja, ja. Sen fick jag åka upp till sjukhuset då ja. Och ta kort, så de tog kort på mig och grejer och så här. Och så här. Ja. Ja. Så jag sa till dem så här att jag vill egentligen dra tillbaka den här anmälan. Så det? Så varför det? Därför att jag tänkte att jag pratar med han själv istället. Ja, jag visste få tag på den här. Ja. Men nu eftersöker jag någon och pratar med honom. Du vill bara prata med honom? Ja, precis. Nej, jag har inte pratat med honom efter. Ja, har du, vet du vem det är? Ja, men jag vill inte nämna namnet. Nej, men du vet, du har pratat med honom. Ja. Har du pratat med honom? Nej, inte direkt. Vem kommer hämta och snacka med dig? Han bryter av med dig på Milan. Han kan bryta av med dig. Avbrytning. Han blir väl lite rädd. Men det är en allmänhetens anmälan. Det är inte jag som har anmält brottet. Nej, du har inte tänkt att anmäla, du gör inte den här. Du kan bryta av med honom i alla fall. Avbrytning kan du ta honom i. Nej, han får, han får stå för sitt kast. Ja, det får han göra. Varken jag vill det eller inte. Ja, sån ja. Ja. Kram på dig. Vad heter du, sa du? Mikael. Där skriver vi, han får stå för sitt kast. Ja. Tack så mycket. Ja.